Välkomna till Kent's Corner. Det är mig ålagt av president Messiah Hallberg att introducera för er Frank Andersson, legenden, fast inom vad kan man undra? Let's Dance, det kanske är någonting åldersrelaterat, va? Jag vet inte. Det är inte jag som har skapat det ordet, så att okay, du förstår ja, för det. Men det räcker. Tack. VCV, wrestlern. Fast du var väl lite av en jobber i VCV? Nej, en jobber. Torskade jag. Jag behövde aldrig gå ner någon match. Jag vann alla mina matcher. Ja, fast du vann aldrig någon titel eller något sånt. Nej, men du vet hur det är i wrestling, det är politik. Och jag byt inte ämne nu. Nu fokuserar jag vi på det. Fråga. Ja, men det är min show här. Så okay, ja, vi fortsätter här. Guldmedaljören, men ja, EM-VM-guld, eller hur? Fast det är ju amatörbrottning. Inte proffs. Inte professionell. Nej, det är korrekt. Så att, men man kan ju bara bli bäst. Även om det bara är amatör. Ja, vi vet vem som är bäst här redan. Så du behöver inte komma på min show och läxa upp mig om vem som är bäst. Nej, det försöker jag inte heller. Jag fick bara svara på dina frågor. Ja, det är bra. Det är bra. Olympien. Hur var det med det där egentligen? Du var väl dopad i OS? Nej, det var jag inte. Utan jag går bort min bronsmedalj till en taxichaufför. Men du kanske vill ha det istället? Nej tack, jag har mitt guld här. Så det är bra så. Okay. Jag som trodde att du var mer intresserad av billiga ryska prostituerade än att vinna någonting, men ja, det är bara mitt intryck av din olympiska karriär. Jag trodde det här skulle vara seriöst. Ja, det är väldigt seriöst. Nej, det här har jag fått noga nu. Ordningen i studion är återställd, showen är räddad. Vi såg alla vad som hände. Jag försökte sköta en professionell intervju med Frank Andersson och han brusade upp, försökte attackera mig på min egen show. Vi har nu avlägsnat honom och vakterna har tagit hand om honom. Så vi behöver inte bry oss om honom längre. Denna förlorare, föredetting, lättsnack. Jag hör dig fortfarande. Tänk på det.